Då ska vi se, Marcus, där står du, ja. Tjena. Och lyssnar till Anna Kinberg Batra. Ja, vad säger du? Ja, vi såg de här bilderna här först som träffar Angela Merkel. Ja. Och Angela Merkel har ju av tidningen Forbes utsett till världens mäktigaste kvinna. Det är många regeringschefer som står på kö och träffar Merkel, och hon hinner inte träffa dem, och hon hinner träffa Anna Kinberg Batra. Så det är klart, det är ju en stor fjäder i hatten för moderatledaren. Mm. Och man undrar ju varför inte Löfven där istället, det är ju han som är statsminister. Han har ju varit där tidigare, men det blir ju allt hetare nu med den här asylfrågan. Tyskland och Sverige står i centrum i Europa. Mm. Han kan få träffa henne på EU-toppmöten och sådär. Ja. Men du, Marcus, just det då att LO tyckte ju då att Socialdemokraterna och Moderaterna ska göra upp om integrationspolitiken. Och det känns ju inte som att Anna Kinberg Batra är redo att göra det nu. Nej, Moderaterna har kommit med väldigt många nya förslag. Mm. Det har de ju lyckats bättre än till exempel Folkpartiet och KD. Bland annat förslag om att spara in 9 miljarder under mandatperiod på asylmottagningen. Mm. Och det var intressant att ta upp det här med MUF. De är ju sura. Mm. De tänker ta strid om den här frågan ju på deras riksting. Och där tror jag att Anna Kinberg Batra och Moderpartiet kommer vinna. För man ser nu ett ökat stöd ut på landsbygden för Anna Kinberg Batra. Det var mycket klagomål i början, vet det här med att lantisarna var inte så smarta. Men det börjar nu ändra sig. Där ser man ett ökat stöd på landsbygden för partiledaren. Mm. Och därför tror jag att MUF kommer förlora där på rikstinget. Till slut, Marcus, lite kort bara. Är det så att, för Anna Kinberg Batra sa att vi har börjat se över de här sakerna nu. Är det så att de andra etablerade politiska partierna har varit för sena helt enkelt? Sverigedemokraterna äger de här frågorna som det ser ut nu. Jag tror de andra partierna är chockade över utvecklingen i opinionen och famlar. Och speciellt regeringen, för det är ju de som ansvarar just nu och måste komma med nya förslag. Det har vi inte hört så mycket. Man måste sluta att gnälla på Sverigedemokraterna och presentera egna förslag istället. Det verkar som Moderaterna är på gång med väldigt många nya förslag. Det tror jag är deras stora styrka nu inför hösten. Mm. Tack så mycket, Marcus. Vi ses nästa lördag, va? Ja, absolut. Härligt. Bra.